en Doro smartphone har så mycket lätta hjälpmedel som är så logiskt när man börjar lära sig den. Jag heter Lasse Holm, är 74 år gammal och jobbar inom underhållning och musik. Musik är ju som en... Det är inget jobb, det är min hobby. Jag har alltid älskat toner och ackord och saker som kommer i musikalisk form. Den genomsyrar hela min vardag och hela mitt liv, kan jag säga. Jag gillar den här dockningsgrejen som finns. Det tycker jag är väldigt smart. Och när jag fick Doron så märkte jag ju att det var ju det lätthanterliga som var nummer ett alltså i den här telefonen. Den här gården har tillhört min frus släkt i ett par hundra år. Det är här jag kommer tillbaks alltid när jag har varit på turné. Så kommer jag hit och andas ut. En miljö som gör att man kan gå ner i varv. Man kan andas, man kan lugna ner sig efter ett ganska hektiskt program. Ja, det är ju ofta genom golfen jag umgås med mina vänner. Min fru är också väldigt road av golf, så vi kan göra det tillsammans. Det där är alltid lika pinsamt för mig att svara på vem som är bäst, min fru eller jag. Men det är ju faktiskt min fru. Livet har aldrig varit bättre än nu. Aldrig varit bättre. Jag gillar att bli äldre på grund av att man blir visare. Man ser igenom saker på ett annat sätt, på ett transparent sätt. Med smartphonen så kan du ju nå allt. Du kan också dokumentera. Om jag får en liten slinga i skallen på en låt, sätter på, du vet, voice-memon, och då finns den där. Ja, när vi till exempel bor i Spanien en längre tid och man känner en sån här barnbarnsbehov, då tar man alltså sin mobil och så kör man ett videosamtal. Och då ser man lilla barnet vinka till farfar och kommer en tår på mig och jag vill hem och krama den här lilla parven. Det är fantastiskt med smartphone.